Det här är en av de allra trevligaste tiderna på året, måste jag säga. Det är liksom en julafton i påskform nu. Och tittar vi på växtligheten så är det ju i år en sent liggande påsk. Och det gör ju också att nästan allting är aktuellt att dra igång. Nu förstår jag att de flesta tänker lite mer på den här gula påsken. Och det är klart, vår vackra påsklilja är väl kanske en av de mest populära grejerna. Och skulle man vilja göra sin lilla egen miniträdgård, kan vi väl kalla det, till balkongen eller kanske terrassbordet eller varför inte på trappen, så skulle man kanske kunna göra en liten påskmix som i den här krukan. Där vi ser påskliljan som den dominanta. Vi ser en liten murgröna som hänger över kanten. För att ytterligare få fram lite våreffekt så finns det en pansé. Och i det här fallet en liten mini-pansé som tittar upp. Och sen har vi en liten nykomling i gruppen här.